Bessie, vad duktig du är. Det syns knappt inte. Bra. Har ni sett vad hon bär? Här, nu kommer du nu. Kom. Ja. Ska vi gå? Vad duktig du är, Bessie. Nu blev det mörkt i kameran. Vi får gå till nästa lyxpapper. Där! Tack och då. Ja, det kommer en joggare. Kom! Vi får akta lite. Kom. Här. Kom, Bessie. Ja. Ja. Gud vad du är fin, vännen.